Sådär, då ska jag beräkna längden av sträckan x, vinklar med samma markering är lika stor. Så då har jag fuskat lite grann och ritat två stycken trianglar. Och så sen den här var markerad i uppgiften. Så den här vinkeln är lika stor som den vinkeln. Sen så är det så att den här vinkeln finns med i båda trianglarna. Både den lilla och i den stora. Så att de två är lika stora. Och den här vinkeln är lika stor som den vinkeln. Nu ser det ut som den här är 90 grader och den där är 90 grader. Men det kan jag faktiskt inte anta för jag vet inte. Den skulle kunna vara 90,3 grader eller någonting sånt. Så därför markerar jag den på det här sättet. Men sen då sätter jag ut längderna då, måtten. och Mellan då den här stora vinkeln, eller stora trängens vinkel som har en markering till den som har tre markeringar så är det 11,7. Alltså mellan 1 och 3 så är det här då 11. 11,7. Jag ska byta penna här ser jag. Jag har fel färg. Sådär. 11,7. Och här har jag mellan två och tre markeringar. Två och tre markeringar så den är 7,8 Och den där den känner jag inte till. Däremot mellan tre markeringar och en markering så har vi X. Så där har jag ett X. Och mellan två och tre markeringar. Två och tre markeringar så har jag längden 2,6 cm. Och då kan jag lösa det här med hjälp av likformighet. Så lik Formighet är att x förhåller sig till 11,7 på samma sätt som 2,6 förhåller sig till 7,8. Multiplicera med 11,7 på båda ställen så får x är lika med 2,6 multiplicerat med 11,7 genom 7,8. Så x är lika med 2,7. 6 multiplicerat med 11,7 delat med 7,8. Jag har missat ett kommatecken där. Sådär. Och då får jag det till 3,9 centimeter. Så svar. X är lika med 3,9 centimeter.